Madame Sierra. Contractions. Nu blir 98 när isen vet inte när det långsam traction hiss. Den är botten riven. Förutom att skedde det små hydraulhissar i det här huset, men tyvärr så var det traction för tillbyggnader i ett gammalt 1800-talshus. Porten stod lite öppen. En enkel grön hiss var det. Sex våningar. Källaren är som sagt låst här med nyckeln. Det är ändå jättefin tillbyggnad. Den ser jättefin ut. That's it.